Nu är det andra startgruppen. Thank you.
Ja, det är så.
Det är bra. Ja, det är bra. Man får ju titta så här, så tycker du ju man står så här, så tror man att världen är där liksom. Att varandra känner. Ja, det blir genom honom. Så vi tittar.